allihopa! Jag har för ganska länge sedan lovat att jag ska göra såna här videos där jag testar olika chalk paints. Ni har ju fått se väldigt mycket utav när jag har jobbat med Authentico chalk paint, eller Authentico paint heter det. Och nu tänker jag faktiskt att det är dags för mig att prova på den berömda Annie Sloans färger. Jag kan ju aldrig göra någonting lagom, så att jag har köpt på mig ganska mycket färg här nu. Så vi får se. Jag har en färg som heter Provence, Duck Egg Blue. Sen har jag en Old White. Och sen så har jag en Giverny. Det ska tydligen vara en av de senaste färgerna. Sen här har jag 3 olika vaxer nu då. Jag har vitt, svart och transparent vax. Jag har tänkt att jag ska prova den här färgen på den här lilla kofferten. Den har lite kanter och sådär, så det är det jag tänkte att de pigmenterade vaxerna kanske skulle vara fina till. Men jag är faktiskt inte helt hundra på vad jag har tänkt med den här kofferten. Men jag vill väldigt gärna prova färgen i alla fall. Jag kör på med Giverny. Det är en blå färg i alla fall. Väldigt, väldigt tjock färg. Jag tycker att Authenticos är väldigt krämig. Den här var till och med en klass för sig, kan jag säga. Väldigt, väldigt krämig. Den har redan börjat torka här borta, så att snabbtorkande kan man ju verkligen säga att den är. Jag märker med en gång att man kan jobba väldigt mycket med struktur på ytan med den här färgen, för man ser ju precis åt vilket håll jag drar penseln åt hela tiden. Jag ska bara försöka jobba in det i hela det här tyget här. Under tiden jag har målat här nu så är den här delen som jag målade allra först, den är nästan helt torr redan. Så man får skynda på sig lite grann när man jobbar med det här, känner jag. Jag kan ju säga så mycket som att den täcker väldigt, väldigt bra och den torkar snabbt. Sen ser man lite grann här att man liksom faktiskt kan se åt vilket håll man har målat åt. Och det kan jag känna kan bli rätt fräckt faktiskt om man målar lite kors och tvärs och sådär. I alla fall. Ja, men hittills så är det bra tycker jag. Ska vi se. Sen nästa färg som jag är sjukt sugen på, det är den Provence. Då ska vi se. Då tänker jag att jag ska ge mig på lite torrborstning och se hur den här färgen är med det. Så rätt här med den här färgen kan jag säga. Nu tänker jag att jag ska prova vaxerna, eller ett av vaxerna i alla fall, och se vad jag tycker om det. Och därefter så tänker jag faktiskt att jag ska måla på ytterligare ett lag med färg och prova på wax resist. Så ja.
sådär. Nu har den här färgen torkat och då tänker jag att jag ska se hur det är att slipa på den här färgen. Det är faktiskt väldigt, väldigt bra måste jag säga. Ja, vi kör på och fixar lite slipningar på den här helt enkelt. Ja, så var det med det. Nu tänkte jag att jag skulle prova på det mörka vaxet faktiskt. Svart vax. Jag vill faktiskt till och med passa på, för nu blir det här vaxet suger åt sig ner i ytan väldigt, väldigt mycket. Då kan jag faktiskt ta och passa på och se om det fungerar att sudda också. Det var det faktiskt lite värre med. Det funkar inte att sudda bort vaxet på samma sätt som jag är van vid att kunna göra. Troligtvis så skulle det varit bättre om jag i så fall hade på det ljus eller klarvaxet först kanske för att mätta ytan lite mer istället. Jag kan faktiskt prova att det håller här uppe på istället. Så. Ja. Har jag på klarvaxet först så är det lite lättare att kontrollera det här mörka vaxet sedan. Vaxad då. Mörkvaxad. Och då tänker jag att jag ska torrborsta lite grann. Ja. Jag torrborstar faktiskt med det vita vaxet istället. Ja, här är nu min lilla koffert då. Och efter att ha provat Annie Sloans färger nu och vaxer så tycker jag personligen att det är ganska stor skillnad på dem. Jag skulle faktiskt vilja säga till och med att det är en tredje färg som skulle vara ett ganska kul komplement. Typ första gången, jag har provat den lite grann innan och sådär, men det var innan jag började måla så mycket. Och då tyckte jag att den var väldigt svårjobbad faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Nu när jag är van vid Authenticos chalk paint och jag är van vid Miss Mustard Seeds Milk Paint så tyckte jag inte att den var lika jobbig att måla med. Den är mycket tjockare i konsistens än vad väldigt många färger är. Det kan man dra nytta av om man vill ha lite struktur på ytan. Den håller väldigt bra. Samma sak med vaxerna är lite trögare att måla med. Resultatet i sig blir jag nöjd med. Jag tror att man kan göra riktigt fina saker med den här färgen. Och ett tredje alternativ då, som färg. Jag hade faktiskt kunnat tänka mig att ha den här färgen i butik också. Men jag skulle nog använda Authentico, Annie Sloan och Miss Mustard Seeds Milk Paint till olika saker. Redan som jag gör nu med Milk Painten och Authentico chalk paint då. Jag använder dem utefter vilket resultat jag vill ha. Och det här är ett tredje resultat som jag skulle kunna använda den här färgen till. Är man ovan så tror jag att den här färgen är väldigt jobbig att måla med. Man behöver doppa penseln mer om man inte väljer att blanda ut färgen
med vatten, men det i sin tur kräver ett extra moment och lite sådär. Så rent krasst så tycker jag att Authenticos är mer nybörjarvänlig som färg. Det behövs ingen särskild teknik för att måla med den. Den påminner lite mer som vanliga färger. Det är ju många som kommer hit och målat möbler med vanliga väggfärger, vanliga snickerifärger och allting sånt. Och då tror jag att den minsta övergången från det till chalk paint skulle vara Authentico, för att den glider lättare och den är mer nybörjarvänlig helt enkelt, och man kan göra väldigt mycket med den färgen. Därefter skulle jag nog säga att man kan gå på med den här då, för att få lite ytterligare effekter då, lite annorlunda effekter emot vad man får med Authentico. Så jag tycker inte att de här färgerna är chalk paint som chalk paint, för att de är väldigt olika att jobba med, och allting handlar ju om personlig smak och tycke, så att ja, smaksak vilket man tycker om att jobba med helt enkelt. Ja, hoppas att ni tyckte om den här testvideon. Jag ska försöka bättra mig och göra fler sådana här videos, för att det finns så otroligt många olika färger att välja med. Så ja.